Nu söndag 4 advent. Så jag vill ha en ny för 2022. Det är någonting jag verkligen behövt. Och det är något jag också ett märke som jag använder för ansiktet. Jag har använt brun utan så särskilt mycket. Men är ganska dyra, eller väldigt dyra. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag berätta för er vad som står på min önskelista för julen 2022. Denna videon kommer komma upp väldigt sent, men jag kom på denna idén igår och hinner inte redigera denna tills imorgon när nästa video ska gå upp. Så den får komma nu söndag 4 advent. Jag vet, jättesent, men jag tyckte bara det hade varit kul att spela in en sån här video för Vlogmas 2022. Jag hoppas att ni får några tips för vad ni kan önska er, om ni hinner önska er någonting nu i slutet eller för eran födelsedag. Och lägga in det i er födelsedagslista redan nu. Jag har ingen speciell ordning för mina grejer, utan jag kommer bara rabbla allting som jag har önskat mig, och så blir det den ordningen som det blir. Först börjar jag med en julpyjamas. Jag har flera julpyjamas, men jag gillar att ha en ny för varje år. Jag tror jag började med detta för 4 år sedan, så då har jag köpt en ny varje år, eller fått en ny varje år. Så jag vill ha en ny för 2022 också. Jag älskar julpyjamasar, det är någonting jag lever i under december. Sen har jag även önskat mig fina handdukar. Själv äger jag inga handdukar själv, jag har ingen handduk som är min egen riktigt. Sen har jag även önskat mig en setting spray från Urban Decay. Det är den jag använder, så det är ju någonting som jag vet att jag kommer använda, så det är en jättebra julklapp. Även att min inte är slut, så vet jag kommer använda den när min tar slut. Sen har jag även önskat mig en gymväska från Nike. Jag har ingen gymväska just nu, ingen bag överhuvudtaget, så det är någonting jag verkligen behövt, och det är något jag också önskat mig i kanske 3-4 år. Sedan har jag även önskat mig 2 saker från Olaplex. Jag använder deras shampoo och balsam nu och tycker det är jättebra. Sen har de 2 andra grejer som jag vill använda. Så deras number 6 bond smoother, det är en... Ja, vad kallar man det? För någonting man lägger i efter du kommit ur duschen, som ska göra håret lenare och lättare att borsta ur. Det är något som jag verkligen behöver, för mitt hår blir jättetovigt när det är blött. Sen även deras Olaplex number 9 bond protector. Det är en värmeskyddsspray. Sen har jag önskat mig 2 saker från Comfort Zone. Det är ett märke som jag använder för ansiktet. Det är ett ansiktsmärke. Det är deras Hydro Memory Mask. Det är den masken som jag använder. Jag använder den jätteofta. Och sen deras Extensional Toner. Det är en toner, ansiktsvatten, som jag lägger på. Sen har jag även önskat mig Brun Utan Sol från Ida Varg. Jag använder hennes Brun Utan Sol. Jag har använt Brun Utan Sol särskilt mycket, men... ja, jag har börjat använda det nu igen. Såklart använde jag inte under sommaren, men nu så har jag börjat använda det igen. Och den jag har, jag kommer använda sluten, men jag vill använda en mörkare färg, för jag tycker det inte blir någon skillnad när jag använder den. Jag har också önskat mig body lotion från Biotherm. Jag har äntligen börjat använda body lotion efter duschen. Innan har jag aldrig någonsin börjat använda det. Jag har använt det kanske en gång, och sen har jag slutat med det. Och sen har det liksom gått så här. Jag har använt det en gång och sen inte gjort det. Och sen har det gått ett år, så jag har använt det en gång och sådär. Men nu har jag verkligen börjat använda det. Jag har önskat mig en lattevisp. Det är en mjölksummare som alla använder, liksom som en stav kan man säga, som man bara trycker på och sen skummar den mjölken. Sen har jag önskat mig badskum. Nu på vintern så badar jag. Jag badar varje vinter väldigt mycket. Dock har jag inte badat på tag nu när elen är så himla hög och jag vill inte bada, för jag vill inte slösa så mycket pengar på ett bad liksom. Men badskum, jag har faktiskt inget badskum. Sen har jag även önskat mig film till min Polaroid-kamera. Jag fick en Polaroid-kamera förra året. Och den har jag önskat mig film till. Det är det man sätter i som kommer ut ur kameran, så att jag kan använda den. De är riktigt dyra, eller jag skulle säga det. Så det är någonting som jag verkligen behöver.
Sen kommer nu de två grejer som jag har önskat mig som är ganska dyra eller väldigt dyra men som jag verkligen behöver. Jag har önskat mig en ny iPad. Jag har en iPad just nu men den börjar bli riktigt, riktigt dålig. Alltså den funkar knappt just nu. Och jag använder min iPad väldigt, väldigt mycket. Och sen skulle jag vilja ha en ny iPad så att jag kan göra mina thumbnails på iPaden. Just nu gör jag dem oftast på både min telefon och på datorn. De här strecken som ni ser på mina videos, de fixar jag på telefonen. Sen skickar jag över det till datorn och så gör jag det sista på datorn. Men det hade varit smidigt att göra allting på samma. Sen har jag även önskat mig en Airwrap från Dyson. Jag vet att de är jättedyra. Det är ju en investering att köpa sådana. Men min mamma har en sån. Och gud vad jag älskar den. Alltså gud. Alltså jag är ju helt förälskad i den. Mitt hår tar 30 minuter att föna. Jag skojar inte ens. Det tar så lång tid att föna. Men använder jag mammas Dyson så tar det alltså knappt 10 minuter. Och att du kan styla ditt hår samtidigt som du fönar det, det tycker jag är en otroligt fantastisk uppfinning. Så du kan liksom locka ditt hår samtidigt som du fönar det. Eller så använder du andra funktioner så är ditt hår platt efter du har fönat det. Det är det jag har önskat mig för julen 2022. Jag vet att det inte var så mycket grejer, men i år har jag faktiskt haft väldigt svårt att komma på vad jag ska önska mig. Jag visste inte vad jag skulle önska mig i år riktigt, så jag har varit lite mindre strukturerad och inte önskat mig så många grejer. För det är också så här, jag vill inte önska mig någonting som jag inte vet att jag kommer använda. Det är tråkigt att bara önska sig för att önska sig någonting och sen så använder man inte sen. Så därför blev det inte så många grejer, men det jag önskat mig kommer jag i alla fall använda väldigt mycket. Jag hoppas att du tyckte om denna videon och att det gav dig inspiration för vad du ska önska dig för julen eller födelsedag eller för nästa jul. Om du tyckte om videon får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på nästa video.